이제 그런 컴파운드가 있는데, 아, 오라이어라, 오이더. 네, 이, 그러게 오큘, 우스이라.
Mattsson. Ja, starten. Sen är du nöjd. Ja, då kör vi igång. Vi har jorden här då. Det är då som i Fagersund. Ja, jag tar det. Det är en hård av Robin Borg. Och vårdags tag där. Den blir vi i Jenny Williams. Vi kör in till Victor Mattsson. Tydligen. Ja, då har vi då 23 på Borg-Twilliam.